Hej, jag heter Olivia Jakobsson och jag ska läsa Mamma med gungar. Text, Joja Tom och Thomas Wesslander och bild, Sven Nordqvist. Det var en varm dag på sommaren. Solen sken, fåglarna kvittrade och flugorna surrade. Alla korna gick och betade i hagen utan Mamma Mu. Mamma Mu smög iväg och hoppade över staketet. Hon tog sin cykel och cyklade bort mot kråkskogen. Hon hade något på pakethållaren. Knack, knack, knack. Mamma Mu knackade på kråkans gran. Hon ropade lite tyst. Hej, kråkan. Kråkan stack ut huvudet ur sitt bo. Han ropade så att det hördes lång väg. Hej, Mamma Mu, är det du? Varför kommer du ut hit i skogen? Du ska väl ligga och gå i hagen och tugga i glo som en vanlig ko. Shh, sa Mamma Mu. Tyst. Ropa inte så högt. Jag vill inte att bonden ska höra. Flax, flax, duns. Kråkan flög ner från boet. Han landade på styret. Har du smitit nu igen, sa han. Jag vill be dig att hjälpa mig med en sak, sa Mamma Mu. Kråkan fick syn på något. Men kräks, vad är det du har på pakethållaren? Ropade han. En planka och två rep. Det ska bli en gunga, kråkan, sa Mamma Mu. Nej, sa kråkan och skakade bestämt på huvudet. Jo, det ska det, sa Mamma Mu stilla. Jag skulle vilja gunga, förstår du. Jag har ganska långa rep. De räcker till första gren. Där kan du knyta. Jag, ropade han. Knyta, ryck mig i fjärden. Kråkan flög upp från styret. Han flög runt huvudet på Mamma Mu. Det fortsatte han kunde. Jag sätter inte upp en gunga åt en ko. Men jag kan ju inte knyta så värligt. Men det kan ju du som har vingar som händer. Och jag kan inte komma så där högt upp som till första gren. Men det kan du som, för du kan flyga. Kråkan landade på en gren precis framför nosen på henne. Det är en ko, Mamma Mu. En konstig ko, men cool. Kor gungar inte. Nej, just det, sa Mamma Mu. Det är väl synd om kor som aldrig får gunga. Synd, ropar kråkan. Krax, kor går omkring och betar och så ligger de och tuggar och glor. Och så går de in och blir mjölkade. Det är de nöjda med. Skulle du vara nöjd med det, frågade Mamma Mu. Inte jag, ropade kråkan. Jag är ju en kråka. Jag är inte heller nöjd med det, sa Mamma Mu. Det spelar ingen roll vad du säger, sa kråkan. Jag gör det bara inte. Och nu talar vi inte mer om saken. Mamma Mu tittade på kråkan med stora snälla ögon. Hon pratade med sin allra mjukaste röst. Barnen gör så många kul saker, sa hon. Bonnens flicka, sa jag så gärna, berättade för mig att hon brukar gunga. Då vill jag också så gärna pröva det. Men då så sa hon att det kanske inte skulle gå. För det var nog ingen som skulle vilja sätta upp en gunga åt en ko. Men då sa jag att jag har en vän. En god vän som är hygglig och som hjälper mig när jag behöver det. Han säger inte nej när jag ber honom. Min vän heter Kråkan. Jag tycker om honom, Kråkan. Kråkan satt alldeles stilla och tittade. Han sa ingenting på en lång stund. Sen suckade han. Skulle jag sätta den här på nedersta grenen, sa han. Hyggligt, Kråkan, sa Mamma Mu. Nedersta grenen blir nog bäst. Då tror jag att man kan gunga ut åt båda hållen. Kråkan flög upp med repen. Han tog dem runt grenen och knöt sin hårdaste knut. Fint, Kråkan, sa Mamma Mu. Nu ska jag prova gungan. Mamma Mu backade och satte rumpan på gungan. Det gick bra. Sen satt hon stilla. Du, Kråkan, sa hon. Den gungar inte. Du får putta så jag får fart. Putta, fnitte Kråkan. Skulle jag putta en ko som gungar, ryck mig i fjärden. Om någon skulle putta får du göra det själv. Men Mu, sa Kråkan. Mamma, eller sa mamma. Men Kråkan, ja, sa Mamma Mu. Man kan inte putta sig själv när man gungar. Låt det bli då, sa Kråkan. Jag puttar inte. Hon svängde på svansen, men det räckte inte. Gungan gungade inte. Då svängde hon på svansen och bakbenen och viftade med bakbenen. Men gungan
gungan viftade med benen inte. Så gungan gungade, men gungan gungade inte i alla fall. Då svängde hon på svansen, viftade med båda benen och bakbenen. Men då så släppte hon taget och höll på att ramla av. Då viftade hon på hornen och svängde på svansen och sträckte fram båda benen, bakbenen och lutade sig bakåt. Och då... Tjoho, här gungar en ko. Vinden blåste kring öronen på Momo. Luggen fladdrade, det kittlade i magen. Nu är det snart din tur, kråkan, ropade Momo. Krax, ropade kråkan. Min tur, att gunga, ryck mig i fjärren. Mycket tok har du fått med mig på. Gunga, nej du, kråkor gungar inte. Det är bara barn som gungar. Och kor samma med mig och gungade mycket bakåt och mycket framåt. Brum, då hörde kråkan något svagt brum i skogen. Bonden kommer, ropar kråkan. Stoppa gungan, kliv av, göm dig. Han får inte se en av sina kor sitta på en gunga i träd i skogen. Då får han vindslag. Men mu då, sa mamma mu. Hur gör man när man stoppar? Hon sträckte fram benet och ena benet framåt, ena och ett bakåt. Hon vände sig och lade sig ner på magen. Men gungan stannade inte. Du får hjälpa mig, kråkan, sa hon. Ställ dig i vägen så stoppa gungan och... Då skulle jag ställa mig i vägen, ropar kråkan, och få en ko i huvudet. Jag får vindslag. Dra i bromsen. Mamma och mö tittade efter. Jag tror inte det finns någon broms på den här gungan, sa hon. Brum. Kråkan hade brummet starkare och starkare. Nu var traktorn nära. Kan man inte stoppa får man hoppa, ropade kråkan. Mamma och mö höll för ögonen. Hon hoppade och landade på marken med ett brak. Mamma mus stod bakom en liten björk. Göm dig bakom trädet, väste kråkan. Men mus sa hon, jag gömmer mig ju redan bakom trädet. Men vad gör du? Men vad gör bonden här i skogen, sa kråkan. Han ska väl vara i lagorn mycket mystisk. Ja, vad gör bonden här, sa mamma mus. Och tittade fram. Titta inte, väste kråkan. Han kan se dig. In med huvudet, annars ser han dig att det är direkt en ko. Gömma hornen, ja. Göm hornen, gömma hornen. Men mu, kråkan. Dra in svansen, ko. Den syns på andra sidan, trädet. Sluta vifta med den i alla fall. Jag försöker dra in svansen. Krax, du är för tjock, sa mamma mu. Du är för tjock, mamma mu. Mu, jag är inte alls för tjock, kråkan. Det är trädet som är för smalt. Kråkan tittade fram bakom en sten. Han såg väldigt skarp ut. Jag förstår precis något på något vis, sa han. Men om jag förstår, om jag står här så ser jag ingenting, sa mamma. Behöver du inte heller, sa kråkan. För jag ser allt. Bonden har klivit ner från sin traktor. Han går fram till gungan och han kliar sig i huvudet. Han tittar upp i trädet, mycket mystiskt. Det är väl inte mystiskt, kråkan. Han fattar väl inte varför det hänger en gunga här mitt i hans skog. Han sätter sig på gungan, väster kråkan. Gunga inte. Sluta, res dig, väck, stick, fys, far. Och hem och mjölka, plöj, ta in hö. Kör, dra, tack för idag, slut för idag. Adjö. Kråkan lugnade ner sig. Bonden reste sig, säger kråkan. Han går. Stå kvar, mamma. Rör dig inte. Jag smyger efter och ser vad han gör. Kråkan smög bakom buskar. Han smög över stenar. Han sprang från träd till träd. Och gömde sig bakom grenar. Bonden märkte ingenting. Han bara skakade på huvudet. Bonden klev upp på traktorn och åkte hem. Brummet försvann. Bort i skogen. Kråkan smög fram till mamma mu. Nu har han åkt, sa han. Skönt, vi klarade oss. Var det kul att smyga, sa mamma mu. Vadå kul, ropar kråkan. Man måste väl ha koll på mystiska män som springer omkring i en skog. Bonden kanske skulle hem till lägård. Och mjölka, sa mamma mu. Då ska jag också nog gå.
Kraxet på Kråkan, titta, hon har tappat sin mössa. Vad bra, sa mamma. Den kan jag ta. Jag har alltid velat prova bondens mössa. Hon klev upp på cykeln. Ska vi ta ner gungan igen, sa hon. Varför det, sa Kråkan. Det kan väl vara, den kan väl hänga kvar här i min skog om någon skulle vilja gunga på den. Men jag tyckte att du sa att inga kråkor gungar. Det gör de inte heller. Absolut aldrig kor. Eller absolut aldrig kråkor. Men jag tänkte att det kanske kan komma någon, en annan gång en ko som vill gunga. Hej då Kråkan, sa mamma mu. Och cyklade hemåt genom kråkskogen. De andra korna hade gått in i ladugården. Bonden hade redan börjat mjölka. Mamma mu smed in genom bakdörren. Tjoho, tjoho, tänkte mamma mu. Men man kan inte jämt stå och tugga och glo bara för man är en ko. Gud vad bra det är. 11 minuter. Har man